Det är lite rörigt här nu på grund av tidigare projekt. Den här kom in i måndags, tror jag det var. Jag har inte hunnit titta på den än. Jag kan se att föraren saknas helt och hållet. Luckan hängde bara i en pin, så jag tog bort den. Någon har försökt sig på en reparation här, och även här har den gått av. Den här känns bra. Faktiskt riktigt bra skick för åldern. Med första anblick så ser det ut som om den öppnas uppifrån och att någon redan har gjort det tidigare. Det ser ut som någon har öppnat och som tryckt ihop den där pinnen i alla fall. Kan inte zooma ut mer tyvärr. Det är det ytliga skicket.